Blott en dag, ett ögonblick i sänder. Vilken tröst, vad än som kommer på. Allt ju vilar i min faders händer. Skulle jag som barn väl ängslas då? Lina Sandells trösterika ord i psalmen 249. Blott en dag. Det är allhelgonatid och vi tänder ljus. Vi lyser upp mörkret på våra kyrkogårdar, i våra kyrkor och hemma. Och vi påminner varann om tröst och förtröstan. Lina Sandell bar som i Guds tro. Och trots att hon drabbades av sjukdom och sorg och förluster kunde hon känna hopp och förtröstan. Och hennes ord kan hjälpa oss att våga tro att det finns någon som är större än oss. Att Gud bär och omsluter både levande och döda. Jesaja har uttryckt Guds tilltal till oss så här. Var inte rädd, jag är med dig. Ängslas inte, jag är din Gud. Jag ger dig styrka och hjälper dig, stöder och räddar dig med min hand. Och Jesus berättade en gång så här om Gud och det himmelska. Gud är inte en Gud för döda utan för levande, ty för honom är alla levande. Vi samlar oss i bön. Tack Gud för att du omsluter oss med din kärlek och omsorg. Var oss nära. Vi ber för dem som vi saknar. Tack för allt de har fått vara och betyda. Omslut dem i din kärleksfamn. Hjälp oss att leva i tro och hopp och kärlek dag för dag. Hjälp oss att tro på ljuset som lyser i mörkret. I Jesu namn. Amen.